Tagning. Ja, nu befinner sig Gagarin på ett tak i Sollentuna. Ja, det blåser. Sollentuna kommunalhus, det är det är onsdag idag. Valborg den 30 april år 2014. Här är det ganska högt solnedgång. Där har vi solen. Det ser inte så bra ut. Det ser rakt in i kameran. Och sen blåser in i mobilens mikrofon. Här framför har vi två antenner. Tre antenner. Det är för NMT 450 Net 1 som den heter. Trådlöst mobilt bredband. Lite kul antenner. Här har vi Telias mast. Ser ut som GSM-antenner plus någonting för 3 och 3G. Och de här pinnarna som sticker rakt upp, det är för SJ. Gamla närradioantenner för Sollentuna närradio och Teracoms mast. Lite längre bort har vi den här byggnaden. Den är till för SJ tror jag. Och längre bort har vi det vita huset. Lilla stugan, det är Tele2. Bakom mig passerar järnvägen där. Mot stan. Stockholm City. Där ser man faktiskt järnvägen. Hur många spår är det? Det är alltså fyra spår här. Vi ändrar in till centralstationen. Sen ser man skraporna här i Kista. Kista Science Tower plus det här nya hotellet där. Där borta har vi skorstenen till DN-tryckeriet. Precis nedanför har vi Attunda tingsrätt. Plus, jag tror någon av de här fängelserna här. Lite där vita huset bredvid. Sollentuna centrum nedanför. Här är en fet antenn för NMT-nät också. Närradioantenn för Sollentuna närradio 94,6. En liten mast, en liten antenn. Jag vet inte till vad den kvar var. Det är nog säkert bredband. Ta oss en promenad här. När jag kom in här i precis för några minuter sedan så var några killar som lämnade. De höll på att dra så här tjocka koaxkablar alltså. Så här. Det är väl någon ny anläggning som ska upp här. De gick för dagen. Måste väl vara 10-12 grader idag. Så det är livsfarligt att beträda masten. Det här masten används inte särskilt mycket. Undrar vem som har den. Det är väl bara en antenn. Den kanske man kunde förvara på. Jag sätter upp där i hörnet. Det är nog säkert Teracom. Jaha, den där då. Fyra element stackad dipol. Av längden att döma så ser det ut som det är någonting på 900 MHz bandet. Typ. Nej, nog på 400. Kan det vara polisradio? Det är aluminium. Det där är nog någonting för järnvägen. Jag tror jag kanske är järnvägens egna GSM. De kör samma frekvenser vet jag. Här har vi norra Sollentuna. Där borta har vi motorvägen till Arlanda. Lite längre bort mot Upplands Väsby. Vattentornet i Sollentuna. Namnet på den. Det är så för Rudbecksskolan. Här är ytterligare ett titta, här är mottagningsantennen för någonting. Jag vet inte riktigt vad det var. Mottagarantennen för TV-radio.
Och sen är det ganska tomt till dit bort. Det här. Och där är Tele 2 det. Och de som berättade, de lyfte upp den här lilla stugan med en kran. Det måste ha varit mer än 13 våningar högt. Vi befinner oss på 14 våningen. Ja, där uppe har de bredbandantennerna, telefoni, radiolänkar till deras olika basstationer. Och sen har de två röda lampor högst upp. Här tvärs över vattnet här, det är... Det är väl Danderyds kommun, eller Täby Danderyd. Man ser lite längre bort från gasklockan in i stan. Mot Vilja. Nu börjar det bli, eller blev det alldeles molnigt så... Där var uppe jetflygplan till... Ser man i kameran, som flyger till Arlanda. Nu har den nere har ett pendeltåg jag kommit, pendeltåg. Så ser det åker norrut. Och det andra precis nu kommer ett pendeltåg som ska åka in mot stan. Det är Sollentuna pendeltågstation nere. Och precis till vänster har vi det nya Sollentuna centrum som har byggt om rejält. Inomhuscentrum. Jag tror. Om man har en tittmaskin åker tillbaka 10-15 år tillbaka i tiden och ställer sig och tittar ner här så skulle man inte känna igen sig. För idag ser det helt annorlunda ut. De här husen exempelvis till vänster, de fanns ju inte där för 10 år sedan. Det var bara en väg. Det ska också komma upp ett höghus till, ett tredje höghus. Jag tror det kommer hamna mellan Kista Science Tower och det här hotellet där borta. Ska bygget påbörjas det här året eller nästa år. Just det. När man ser den här skorstenen till DN-tryckeriet så ser man ju två mindre skorstenar längre bort. Det är skorstenarna i Hässelby. Och då ska ju Vällingbyn ligga rakt fram där. Bakom skorstenen. Svårt att se. En position uppe på Kista Science Tower skulle ge jättebra räckvidd. Här har vi en kylanläggning för husets kyla eller ventilation. Och så ser man taket från det här hålet. Ett industribyggnad och sånt där. Från den här riktningen är det ganska dött. Massa, man ser hur mycket skog det egentligen är borta. Bortom Sollentuna mot Järfälla. Där borde man faktiskt ta och bygga istället för att förtäta här ute. Här ser vi också de här antennerna nya, just det. Det är de som de ska koppla in. De är inte ens inkopplade sig och det är bara tunna kablar. Här. Nu börjar bli lite kyligt av fingrarna här. Det här var en inspelning på Sollentuna kommunalhus. Gagarin som är uppe här och ska göra lite jobb. Lämna lite utrustning till kommande jobb om några dagar. Alltid roligt att vara här uppe på taket. Speciellt när det är fint väder och det är soligt och sådär. Men just nu solen gick i lä. Precis. Massa moln. Ser otäckt ut. Det kommer nog att bli kallt första maj. Första maj är det imorgon.
Det är inspelat kring klockan 19.00. Det är onsdagen den 30 april år 2014. Här är jag. Klart slut.